Men en förare som Victoria Björklund är behöver verkligen få ett bra resultat. Lindberg är det som kastar köpeledningen för Freyholt. Ställer han sig lite på spänna då. Lindberg är frågan om han håller i. Nu kommer han på in i kanten och Johannes Freyholt. Freyholt är det som är förledning. Björklund försöker komma på in i kanten utav Lindberg. Ja, då kommer han på insidan. Långt in på curbsen där. Drar vi bra för Lindberg. Det är slog stenhårt. Lindberg halkar också ner till den fjärde plats. Nu är det Johannes Freyholt som är uppe i ledningen för då Victoria Björklund. Lindberg försöker komma på in i kanten utav Sörensson. Sörensson touchar i med Lindberg istället då för Oskar Arvidsson på tredje. Linus Lindberg nere på en fjärde och nu har han inte tempo i bilen heller. Hoppas inte det gick sönder för honom nu då. Nej, det är nog bara så att han har slått av på takten Linus Lindberg. Istället då fram i ledningen så är det Johannes Freyholt hade 10 poäng med sig efter 2 omgångar. Victoria Björklund 9 poäng efter 2 omgångar. De behöver att verkligen samla poäng för att kunna ta sig till A-final. Jag ser Alexander Sörensen från SFK Helsingborg. Jag tror att det blivit stående i uppgången till backen. Oskar Arvidsson behöver lära sig lite grann och bromsa lite tidigare. Men fortfarande flyter han ut. Johannes Freyholt flyter ut också. Ja, måste bromsa på sig. Då kommer Björklund närmare. Mm. Då har vi 2 stycken bilar. Jag ser inte alls vad som är problemet med Linus Lindberg. Varför han tar det lugnt. Jag ser heller inte varför Oskar Arvidsson tar det så lugnt. Nu såg Lindberg att han hade en möjlighet att ta sig upp till tredjeplats. Var det kanske med en drivlatten där hos Lindberg. Arvidsson, då vaknar han till och gasar till. Freyholt Björklund är i fight. Fortfarande Freyholt som får, ja där var det målgången, 7 poäng till Johannes Freyholt. Victoria Björklund får en andra plats och 5 poäng. Arvidsson, han får inte stoppat i den grusböjen där borta. Det kommer bli en tredje plats till Linus Lindberg. Oskar Arvidsson får vi då på en fjärde plats. Det blir lite bärgning på Alexander Sörensen.